Ja, då står jag här med Ulrika och Sandra Näslunds pappa, Patrik, eller Putte. Och hur mår ni och hur känns det just nu? Ja, det är väl lite surt, måste jag säga. Jag åkte hit för att ta guld och medalj hade vi hoppats att vi skulle få med oss. Men det var ju förnedliga fjärdeplatsen som inte alla idrottare hatar att få. Så det är lite bittert. Man lider ju med Sandra såklart. Otrolig press som har varit på henne under jättemånga månader egentligen. Så det är klart att hon stod pall så pass som hon gjorde ändå och liksom gjorde en riktigt bra tävling egentligen. Så det är surt för henne såklart. Det går ju inte att, det finns ju inga ord för det. Det är ju det värsta som kan hända. Ni som står henne otroligt nära, hur har det varit för henne under de här månaderna som du säger med all den här pressen som dels både media och vanligt folk har lagt på henne? Ja, jag som är ganska nära henne har väl inte egentligen sett någon större tendens egentligen. Jag tror väl egentligen, ofta så brukar hon inte visa så mycket heller, så att jag tror att, vad ska jag säga, hon... Krasta väl. Jag tror hon tagit ganska bra ändå på det stora hela. Ganska stark själv, så att jag tror att men det är ändå tufft att ha ett sånt där tryck på sig med tanke på att största guldhoppet om man säger så då. Och det är en chans. Så att jag tror att hon har tagit ganska bra. Och det är alltid roligt och sådär också samtidigt vara ha varit guldhopp om man säger så då. Så att men på det hela, stora hela så tror jag att hon har tagit ganska bra. Vad sa ni till Sandra det första ni sa till Sandra efter att ni träffade henne? Nej, krama om den bara. Det är svårt att hitta ord egentligen. Man förstår ju hennes besvikelse över resultatet om man säger så. Själva åkningen var jättebra och sådär. Men det är små marginaler. Det är ju inte som en fotbollsmatch eller en hockeymatch. Man kanske har en halvlek på sig eller två perioder att reparera misstaget på. Så att här är det ju små detaljer som gör det. Och det är väl många som inte höll på med det. Jag själv har inte höll på med utförsåkning, men jag har varit tränare länge och höll på med fotboll och ishockey själv. Och fotboll och ishockey, där har man ju möjlighet att reparera misstag, men i alpint och... Ikros, det har man inte mycket. Ett litet misstag där borta.